Programmet presenteras av Sverigestafetten och IT-företagen Atea och HP. Hejsan, jag heter Johan Wissman och idag tänkte jag visa er några bra övningar för explosivitet och snabbhet. Johan Wissman har tagit VM-silver inomhus på både 2 och 400 meter. Samma valör som han också sprang hem vid EM i Göteborg 2006. Förutom det är OS-finalen i Peking på 400 meter en stor höjdpunkt och självklart guldet på samma distans vid inomhus-EM i Turin 2009. En bra övning för explosivitet är kast med medicinboll och det är en övning som givetvis tar mest i bena, men det är en helhetsövning som tar väldigt bra på hela kroppen och framförallt rygg. Så att man först jobbar upp med bena och sen så kommer armarna. Om det är så att ni inte har tillgång till medicinboll så kan man lägga bort den och köra vanliga upphopp istället. Och då fokuserar man givetvis lite mer på explosivitet i bara benen. Men det är i princip samma övning annars. Och det ser ut så här. Så det är egentligen att man jobbar på exakt samma sätt fast utan bollen. För mig så kännetecknas explosiv träning med att det ska gå väldigt fort det man gör. Man kan köra träning både med och utan vikter så att säga, eller utan motstånd, men det viktiga är att det går väldigt snabbt och att det är väldigt hög intensitet och att man gör det verkligen på sin maximala nivå. Och det innebär att man kanske inte gör så många repetitioner utan man kör mycket färre repetitioner, men det man gör är med väldigt, väldigt hög kvalitet och intensitet då. Bra övning för explosivitet och snabbhet är löpning i trappor, frekvenslöpning. Och det tar ju givetvis bra på hela kroppen eftersom det är löpning, men man får framförallt jobba hårt med vader och vrister och få jobba med en snabb markkontakt. Eftersom jag är sprinter så har jag ju använt mig av väldigt mycket explosiv träning. På något sätt så genomsyrar det ju all min träning. Den största delen av min träning är någon form av explosivitet och snabbstyrka. Det är viktigt att det är korta trappsteg så man får jobba med frekvens och heller inte köra allt för långt utan köra så pass långt att man ändå kan hålla uppe snabbheten och frekvensen hela vägen. Och sen givetvis ta det lugnt så inte snubblar. Programmet presenteras av Sverigestafetten och IT-företagen Atea och HP.